gör den ordning att man börjar med samhällsproblem, lösningar och till slut så landar man i vilka anledning att följa den här processen. Även i den delen vill jag säga att jag kommer. Det som ju skapar osäkerhet kring läget är att med 7000 rösters marginal och alltså med stöd 330 000 röster så har Sverigedemokraterna kommit in i riksdagen. Det handlar bara om 7000 röster i skillnad från ett majoritetsläge. Men det preliminära resultat vi har för det är fullständigt fast. Vi har nu en tid till den 4-5 oktober som vi ska använda. Det är bra om valresultatet att funka in och de blir färdigräknade. Och sen finns tid för diskussioner och när de är så kommer jag då inte att ta dem via medier. Miljöpartiet kommer inte att bli något stödparti åt alliansen. Miljöpartiet kan inte heller ingå i en regering som bedriver en politik där de mest utsatta i samhället, kommande generationer och människor på andra sidan jorden får betala för vårt kortsiktiga tänkande. Framtiden finns någonstans längre fram. Vi har inte ens klarat av att hantera det här än, utan vi har en situation där... Om vi kan få ett ännu starkare stöd för de rödgröna partierna. Om det oklara parlamentariska läget skulle kvarstå efter sluträkningen på onsdag så anser vi att det naturliga vore att Fredrik Reinfeldt tar kontakt med de rödgröna partierna för att diskutera situationen. Ansvaret för att hantera läget gäller för 7 partier, inte bara för 1. It's coming from the open racist right wing, not a party like Geert Wilders party in the Netherlands or Fremskrittspartiet in Norway. The Sweden Democrats, some party who's coming from the fascist movement from the beginning.